Hej och välkommen till en fortsättning på Octo Dad Dadliest Catch. Vi ska göra, förra episoden gjorde vi Dad Romance, och i den här ska vi lägga Medical Mess. Så det kommer att vara ett kaos över i Medical Supply, och vi ska se hur det kommer att hända. Tommy, what's this story about? Well, this is a story about Dad, and he's in a wrestling ring. Yay! I think he's at the hospital. And he's a nurse. That's lame. Why can't he be a doctor? No, he's a nurse and he does nursey things. Nursey things. Fine. So he goes to the nurse station. Okay. What? Ah, vi skulle inte tydligen in hit. Goddag. Goddag. Go to the nurse station. Men, vad fan är det då? Goddag. Ja, ta den här skolan och kasta bort den. Find a patient records. Okej, då de är hit någonstans. Yes, Dad. Had to go help all the patients. Okej, help the page. Pay. 203, okej. Naha. And Dad met this one guy who was a jerk. Well, it's about time. My bottom hurts. Adjust my bed, nurse. Adjust your bed, okay, vi ska... Vad ska jag göra? Hallå? These melon slices aren't just gonna jump into my mouth. Nej, här, ta, ät. Nom nom! Here comes the airplane! Nom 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 nom, ät upp det. Är du snäll och äter den? Ät! Ät, din jävel! Nam nam! Det är jättegott! Så tar vi en till. Ät. Varför äter du inte? Så ät. Ja, just det. Ge till mig den där sista. Gå in. Vi bara viftar den här gaffeln och melonen i hans face och sen kanske han äter upp det. Här kommer... Oh, I'm bored. Give me a book. Okej, jag ska hämta en bok. Det finns böcker hit. Oh. Hurdan bok? Ska vi ta den här båtboken? Inte bibeln utan vi tar... Nej, sätt bordet i... Den! Bra! Oppsan hejsan faller allra! Kom hit nu! Här! My IV looks low, change it already! Din IV! Vart fan ska jag hitta nya såna? Jag har inte... Där är den, nämen. Min fot är fast i lådan. Bort med den. Så. Ge den till mig. Och så sätter vi den fast där. Get out of here! I'm sick of your face! Var du elak? And then Dad met a patient who was sad and weird. Som jag. Isn't it? Oh no, is it Chaz? Luforia? The Macarena? You better check my blood pressure to find out! Jag måste hitta din blood pressure, okej. Kom igen. Oh, what about my eyes? Shine lights in my eyes!
här. Vänta. Aha. Försiktigt. Am I blinking enough? I feel like I'm not blinking enough. Blink. Oh, give it to me straight, nurse. Okay. Du vet på riktigt vad det är. Can you show me on the whiteboard? Ja, hör du. Det är sån här röda prickar här. Och lite blåa prickar också. Och... så. Oh, I see. I have unicornitis. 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 Bedside manners. That's not so bad. Thanks, nurse. Away. What the fuck? Everyone knows people afflicted with unicornitis can fly. Wow. Good agens. And Dad met this one lady who was really nice. Good morning, Mr. Nurse. Mr. Nurse. If it's not too much trouble, would you mind fluffing my pillow and turning off the television? Så klart, det kan jag göra. Could you fetch me some donuts from the waiting room, please? Here's some money to buy them. Åh, vad du är snäll. Vi ska gå och ta lite donitsa. Okej, goda, goda. Vad är donitsa? Vad ser ut som donitsa? Det här? Jag vill ha den där blåa. Ja, vi tar den. Ta den som är... kan jag slippa förbi? Ta bort allt det här först därifrån. Okej. Okay. Vill du ha dina donitsa eller gjorde jag fel dig igen? Här! Thank you so much! What now? He helped all the people. Okay. Ooh, the phone rings. Oh. Jag ska ta det. Förlåt mig. And on the phone is Dad's long-lost brother. Dad, it's your long-lost brother. I've got terrible news for you. One of your patients is going into cardiac arrest. Patient alert in room 205. Hoppsan. Kom då. Du ska sova där. What's cardiac arrest? I don't know. It's one of those hospital-y things they say on TV. Hospital things. It sounds illegal. Raise the side flaps. Vi var inte redo ännu. Kan du försöka sova ordentligt? Den tiden när jag gör hospitalsakerna. Upp med dem. Ta bort den här TV:n. Ta bort den. Ta bort den. Ta bort den här brickan. Och dra upp. Nej. Stopp, så. Get him to the prep room. Oj då. Så. Kom då, då får vi. Hoppsan. Tydligen så ska vi operera den stolen istället. För att stolen har ett brutet fot, så. But suddenly, Dad faced a most fearsome challenge. A door! Oj, dun, dun. Ja. Jag är fast.
Good thing there was a crowbar there to crowbar the door open. Ay, aha. Ka vispa in the lid. So, die, ja. Så ska vi dra. Så. Kom sida, då får vi. Recovery, nej. Prep room. Kom hit, din jävel. Vi ska försöka släppa framåt. Jag tycker inte om de där syringerna. Så. Wash your hands. Vart är du på väg? Kom hit, docka lilla. Och var där. Nej, jag sa att hålls där. Den här personen är tydligen död. Men vem bryr sig? Han kommer nog att leva. Han får vara där. All right, så. Det är igen det här. Vad är Anastasia? Hit! Ah, det är de där stora sakerna hit på det här stället. Bort med den där iven. De här stora syringerna. Nej, jag menar inte det skåpet. Hoppas jag inte sticker mig med den här i min röv. Så. Är du död? Ding, ding, ding. Tydligen så är han död. Jag borde kanske plocka upp honom. Hallå? Goda, goda. Du ska vara här och sova, så. Page Dr. Nigel. You have pressed all the buttons. Aj. Please try again. Hello? Who is it? Paging Dr. Nigel. Dr. Nigel to the operating room. And then the doctor came in, and he was famous. His name was Nigel. Nigel. Faint your butt. X-ray the page. Okej, kom hit, maskin. Nej. Shush. Där. Vi ska x-raya dig. Så vi måste dra den här hitåt. Sätta den där. Så ska vi ta den här maskinen och sätta den i ditt face. Så. Vart är det? Bring a scalpel. Okej, vi ska ta en sån där farlig sak härifrån, gissar jag. Finns en hit. Ja, ah, där är den ju. Jag tog i bättre. Här, Nigel. Kan vi få bort de här maskinerna härifrån? Sådär, ja. Bonesaw. En ben. Where did Dad find a bonesaw? I don't know, in a box somewhere. Där. Kom igen. Här, ta den där ben. Then it was time for surgery, and Dad got all up in some guts. I don't know, Stacy. Dad grounded me for a week after my last story. Sports Johnson and the Zombie Hurricane was pretty violent. It was my masterpiece. Oh, so it turned out the man was a robot all along. So now the surgery can begin. We ska, okay. Ta bort den där. Ta bort den där. Ta bort foten. Clear the chest cavity. Ta bort den. Ta bort den. Ta bort den.
Ta bort handen. Ta bort den. Nej, ta bort. Nej. Ta bort den. Wipe Nigel's forehead. Men vadå? Men den här. Squeak, squeak. And in his chest they find a broken heart! So broken, it goes crazy flying around the room, and then all his arms and legs go kabloom all over the place. Oj då. Oj nej. Yeah, nej. Var är den där? Ta den. Är det med den där? Var är det du hoppar omkring? Ge den till mig. Så. Attach the robot limbs. Hoppsan. Vi sätter den fast där. Sen tar vi dig. Sätter fast där. Så tar vi bort med den där stolen. Varför finns det en picture av mig på den här bilden? Ja, just det, för att det är en story på mig. Sådär ja, och sen tar vi den sista en och sätter fast den där. Ah, mina öron! Okej, the guy's not a robot anymore. Vad pipar du? Clear! Jag måste få den här maskinen här. Clear! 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 Kom hit med dig! Clear! Så. Habash! And then Dad and the famous doctor high-fived! More than once! Put patient in the wheelchair. Åh du. Du ska bara nu. And Dad brought the not a robot anymore patient back to his room safely. Okej, kom igen. Det är lite svårt när det kommer hela shoppen kommer med sig. Kom hit, deras fötter, vi har tid med er. Och så går vi in här. Ja, ursäkta mig. Kvinna, är du snäll och aktar? Kvinna, snälla, du är i vägen. Sådär ja. Det här är som man skulle vara på ett åldringshem. Så, skuffa. Nu här drar jag in den då. But Dad caught unicornitis from that alien lady, and the only cure for unicornitis is jet skis. So he bought us some sweet jet skis. The end. Nice. Det var fint. Fint jobbat. Det var de båda. Jag tror att det är slut på den här serien, så hoppas ni har tyckt om den. Kom ihåg att ge en like och kommentar. Om ni vill se mer av några roligheter så låt mig veta i kommentarerna. Tack att jag kollade och vi ses i nästa episode. Hej hej!